Welcome to this new episode on a new game. Vet inte riktigt om du vet vad det är för spel. Men det här tillhör den här serien Silica of Tessa spel. Fast det är inte New Super Mario Bros. Utan det är Donkey Kong Country Returns. Vi kanske går till en ny. Ja, det är klart vi ska. Hur gör man en ny då? Man kan ju 108% på den där. Du overpower. Ta bort någon. Hur gör man det? Det sämsta. Yes. Bort med den här gamla skiten. Och in med nytt. Oh yeah. Okej, nu ska du vara med. Det blir jag med då. Jag är med. Men det är klart jag är med. Ja. Oh yeah. Visst är jag. Jag måste starta. Nej. Okej, okay, nu måste... Vänta, vi måste se inte. Nu får vi ha tyst. Okej. Okay. Det här spelet kommer i alla fall ut år. Någonting. Den där var cool. Ah, okej, okay, inte den där var äckligt. Men det kommer ut 2010. Samma tid som jag ska ta mig. Men i alla fall det här spelet. Förut fanns det en serie som hette, eller ett spel som hette Donkey Kong Country. Och Returns var såhär att, ja, de har gjort en ny. Alltså en ny. Fanns det ett spel innan? Ja. Och så har de gjort en nytt spel. Och den var ful. Spela musik. Det här spelet handlar i alla fall om sådana där gubbar som hypnotiserar folk. Eller djur. Och sen ska Donkey Kong, Donkey Kong och Diddy Kong ta hand om den där. Ja. Eller egentligen handlar väl om att de snodde deras bananer. Ja, just det. Och så blir de sura och så vill de slå ner dem i det. De gör allt detta jobbar. Och så typ hypnotiserar de typ farliga gubbar och så. Så blir de bossar. Ja. Det är ett ganska coolt spel enligt mig. För att det är ganska många så här coola gömställen på det här spelet och man ska ha hemlighet. Och hyfsat snygg grafik också. Kong. Just det, nu ska jag slå ner han allt på den här. Kom nu. Oh, what the hell? Han bara, vad fan har du på med? Han bara, what the fuck? Han bara, let's take out your... Nu hoppar du in. Gör det! Nej, min kontroll! Nej, nu har du spelat slagsmål. Yeah. Ja, det var jag som tog det. Och, så här ser hur fucking är det ut? Åh, du kan ju skjuta grejer. Och just det finns en hemlighet här. Gör det. Det finns hemligheter överallt. Åh, nej! Och så kan man lägga sig ner och blåsa. Och ta en peng. Nå, det är ju tjamma. Jag har en krona. Okej. Okay. Du håller in här för att springa som på... Ja, det är typ samma kontroller på som på New Super Mario Bros. Men det är att du kan dunka så här. Och så kan du ducka. När du duckar och gör dunka, då blåser du. Duckar och slår så blåser du. Vänta. Du kan flyga upp här. Vänta, jag tror jag kan ta upp dig på min rygg. Visst är det här ju. Hur då? Alltså. Och så ska jag skjuta sån här på dem. Vänta. Hur kommer man upp dit? Den här vägen. Tjej, du kan ju åka med min jetpack också. Ja. Det är ett litet samarbete vid också. Inte jättemycket samarbete med lite. Holy! Nu ska jag slå på den här. Oh ja, han är så fresh. Jag kom där med honom. Det hoppar jag av då. Titta igen. Jo, det kan. Hur då? Jag vet inte, vänta. Jag tror du tryckte ner där. Du slingar av mig. Va, hur då? Hur då? Det kom en grej. Vänta. Här
Hoppa av då. Nej men gör ingenting. Men hur hoppar man av då? Okej. Vi får försöka med hur gör man det då? Hur gör man? Ja, något sätt kan man göra för att man... Försök. Nej, men jag tror att du ska hålla in någon knapp och trycka på neråt spaken och lyfta dig för. Ja, jag får all. Ja, bra. Hur gjorde du? Jag vet inte. Skjuter in! Yes. Give me it. Okej, vi hoppar inte på varandra igen för vi vet, men hoppar av. Vänta. Man ska rulla, akta. Oh yeah. Vad heter den? Vad är det, liv? Nej. Va? Man har kan ni hålla i. Vad heter han? Aj! Nu skulle jag kunna bli det. Jag är bättre än dig. Ja, jag kan också göra sådär. Det är konstigt. Vad är det där? Ja, just det. Det kommer in. Det kommer en tunna här. Där. Nej, den kommer här. Jag vill också bli... Va? Ja, jag... Okej, första gången jag dog, då fick man anordna att det kommer han i en låda. Okej, vi kan inte kontrollera. Nej, absolut inte. Vänta, vi kör väl. Ja, just det, räkna ner. Du kommer stå där och så åker du. Du kommer dö, bomben sprängs! Nej. Det var så att man får styra så här någon gång. Här är en ung grej, en sån här pusselbitssak. Och just den här. Kör vi en kvartsepisod eller? Ja, det tycker jag väl. Vi har aslänge på oss, ja. Ska vi köra en... Ja, vi kör en kvart. Och sen bara kvart nu. Aj, ta den! Hoppa, tryck! Där! Ta den! Aj! Ta inte bråttom! Nej! Du kan vrida dig också, när du flyger upp den. Så kan du... Nej! Man måste ta alla pusselbitar sen. För att kunna klara spelet. Så att, vi är lucky. It's the force. Ha, snurra en hatta. Okej, det var en hatta. Finsmörta. Du måste ta upp det där, tror jag. Det är bara du som kan när det är inne. Jag kan också. Kom! Kom då! Nej! Det är sprungit.